I vår serie om biofilm inom VA vill vi nu gärna höra om ultrafilter. Vad vet vi om effekten av installation av ultrafilter i ett befintligt vattendistributionssystem, Kenneth? Där har en doktorand, Christian Pulleritz, som nu han disputerade i fjol på något som heter teknisk mikrobiologi på kemicentrum i Lund, på universitetet i Lund. Han har följt effekten av vad som händer i Varbergs vattenverk, Kvarnagårdens vattenverk, som byggde ut ett ultrafiltersteg, eller Vivab, alltså företaget som driver Kvarnagårdens vattenverk, och Alexander Koiken, utvecklingschefen där, som ledde tänkandet. Christian Pulleritz kunde följa med både på dricksvattenkvaliteten i ledningen, men också tack vare ett fint samarbete med Vivab så kunde han få hjälp att gräva upp bitar av rören ute i ledningsnätet och sen så ta prover av biofilmen och se hur den förändrades. För det som händer med ett ultrafilter är att man får ett nästan sterilt vatten. Ultrafiltret är väldigt tätt och det släpper inte igenom bakterier. Det är ett av skälen att man sätter in ultrafilter, att man vill få i princip en sterilisering av vattnet. Men det är vattnet som kommer in i röret. Man byter ju inte alla ledningarna i Varberg, utan ledningarna ligger ju kvar. Och den biofilm som fanns innan Kvarnagårdens vattenverk byggdes om och utrustades med ultrafilter, alltså den biofilmen fanns då. Och det som Christian kunde se i sina jättespännande mätningar, det var att biofilmen satt kvar. Och den blev långsamt, det blev färre och färre bakterier som han kunde mäta i biofilmen. Och det blev en förskjutning i biofilmen, därför att utöver att bakterierna togs bort ifrån vattnet så tillförde också ultrafiltret den gjorde att vattnet blev renare. Och eftersom vattnet blev betydligt renare så var det mycket färre näringsämnen som var kvar för biofilmen, så att den började svälta. Men de ämnen som fanns kvar och som biofilmen kunde, eller bakterierna i biofilmen kunde ta vara på, det var kvävebaserade föreningar, ammonium och nitrat. Och man kunde se, Christian kunde visa att biofilmens så att säga, relativa population, alltså vilka bakterier som finns. Det finns hundratals olika arter av bakterier i biofilmen, alltså det är ett väldigt intrikat system. Men det Christian kunde se, det var att de bakterier som kunde ta vara på kväveföreningar, de ökade i antal och de kunde växa på bekostnad av de som inte kunde nyttiggöra kväve därför att vattnet var magrare totalt sett. Men vad han också kunde se, det var att det totala antalet bakterier i vattnet, det blev mycket färre eftersom det inte kom in några bakterier från vattenverket, utan det var bara de som släppte från biofilmen. Och han kunde också se att de bakterier som släppte, det var mer av den här kvävehanterande gruppen bakterier som var kvar. Men det var inte på något sätt sterilt vatten, fastän att vattnet in i ledningsnätet var nästan sterilt så påverkade biofilmen vattenkvaliteten. Och det spännande var att de flesta i Varberg tyckte att vattnet blev godare, men det var till och med någon som faktiskt tyckte att inte vattnet blev så gott längre, att det var en smakförändring som söks som sämre. Men det är ett jättespännande projekt och det följer Alexander Koiken upp, så de fortsätter mäta. Och vi får se nu, systemet är stabilt fastän att det är en helt annan tillförsel av bakterier från vattnet. Biofilmen den ändrar sig långsamt, men den är stabil och vi kan se att den tar vara på de näringsämnen som finns. Och den klarar sig alltid. Stort tack, Kenneth.